Hej hej och välkomna tillbaka till min lilla kanal här på Youtubes! Nu kanske ni undrar, varför är den här dåren ute och samlar Obsidian? Mitt i natten? Nej, klockan är bara... 10, um, okej. Okay. Klockan är 10 på kvällen. Vilket är typ det senaste jag spelat in på väldigt, väldigt länge. Men just nu när jag spelar in det här så är jag själv, Kimmy har åkt iväg till sina föräldrar i... Uh, i, ja, det är både i Småland och i Östergötland faktiskt. Ja, det kan man säga. Ja, det är både och. Och jag sitter då här och försöker samla upp lite obsidian. Jag ska ha minst 26 obsidian, jag har 11. Och varför ska jag ha det? Oops, avslöjad. Dark steel. Jag ska göra dark steel. och av dark steel kan man göra... Eh ska vi se. Oj, vad var det där? KILLER JOE! Don't mind if I do! Attacks nearby creatures, When supplied with a sword, and nutrition distillation ah, Ja skitsamma. Jag ska göra röstning. Jag ska göra en ascool och sen ska jag göra uh, The Ender, skitskolsvärd. Uh, de här röstningarna och uh, vapnen, kan man uh, lägga på lite coola grejer på. Till exempel kan man ha Glider på dräkten. Jag tror man kan ha typ Nightwish och sånt också, jag är osäker. Jag har inte kollat upp riktigt exakt vad man får av grejerna. Men, uh, de går på el i alla fall. Och uh, hur man gör det kan jag ju visa. Dark steel. Det är väldigt, väldigt enkelt. Väldigt simpelt. Det enda man behöver är en sån här Alloy som jag har där uppe. Och det är alltså 20 000 RF per smält. Så det kommer ta väldigt mycket ström från mig. <laughs> Men det är en järn, en pulveriserad kol och en obsidian. Och då har jag räknat ut då, 26 är väl det standardtalet för att få ihop en hel rustning på det här. Så 28 då, om jag ska ha en sån där... Ett sånt där svärd också. Så jag tänkte gräva lite här tills jag får ihop det. Och då lägger jag ut vatten då så att det inte ska ramla ner i, i lavan här under. Så då får jag tag på det direkt. för tog den vägen? Där är den. Hur många har jag nu? 12! Tr Nej, 12. Det klickar två gånger. Skitsamma. Nu kör vi vidare! Vi ses snart! Oh yeah! Nu är det pulveriserat. Nu har vi 28 pulveriserade. Åh, oh, sulfur. Trevligt! En liten biprodukt av kolen. Så då så ska vi ta den här Aloe Vi ska lägga in järn där. Vi ska lägga in kol där. Och vi ska lägga in obsidian där. Ska vi se här hur det går. Väldigt, väldigt långsamt. <laughs> Så det kommer ta tid. Men när det här är klart, Åh vad underbart det ska bli! Nu ska vi se, jag har... Eh, det tar 20 per Ingot. Aj, aj, aj. Men jag tror jag har el till det hela. när här ska på el just nu i alla fall, skickar jag fortfarande in i Butteriet. Som är fulladdat, det var ju faktiskt bra. Men... Eh, undrar om jag måste koppla in en elsladd i den här också. Ja, vi får se sen. Uh, jag pausar lite till, så får vi se när det här är klart helt enkelt. Nu kommer den första snart. Snart. 77. 79. Jag måste bara se när den kommer. Måste, den, den vackraste Ingotto, det är den första. Det är min förstfödde. Måste bara se här, snart. Nu kommer den. 77. Ja! Dark Steel! Okej, okay, då trycker jag in den här. Uh, det här är alltså... Uh, allows for the sides of a device to be reconfigured. Jag tog bort den för att annars så skickar den ut kolen i den här. Antar jag. jag. Jag provade inte, utan jag tog bort den direkt helt enkelt. Men BRB! En sak till bara. Jag har rekonfigurerat den här energicellen så att den får in 100 RF. Men det är bara max output... Nej jag var 200. Det är bara max output, output på 100. Det vill säga att den får in mer än vad den drar ut. Och jag tror att det borde ju hjälpa. Eh, så att det inte tar slut på el i batteriet. Och tydligen så gör det där, för att den här är full. Den här är full och den håller fortfarande på här. Uh, den här drar lite lava ibland då. Och den här genererar nytt nu. Hörrni helikoptern, det är Paxos. <laughs> Eller? Var som sig. Jag, tror, jag tror det är Paxos som kliar sig i buren. Ja, det var det jag skulle visa i alla fall. Så jag, jag tror att det kan hjälpa. Det verkar göra det i alla fall. Nu har jag kopplat in alla strömkablar där. Jag har kopplat in en strömkabel på ovansidan. Så nu borde den få en hela tiden. Kan jag snabba upp den här på något sätt förresten? Titta, här kan jag göra så. Vad coolt! <laughs> Vad kan man göra här då? Man klickar här. None. Pull. Ah, push! Nice! Push och pull. Disabled. Då kan man sätta ut vilka sidor som du ska ploppa ut grejer på, antar jag. Som Recipes... Ah, här är alla recept. Redstone mode och sen furnace mode. All smelting. Den vågar jag inte klicka på för då under det säkert mode. Men den vågar jag inte heller klicka på. <laughs> Uh, jag vill att ska ska gå snabbare, men ja, jag vet inte. Här kanske man trycker, när det är batterislott. varför är det för mod förresten? Ja, det är också Enderio. Ja. Ska vi titta. At Enderio. Om det finns någon sån här uppsnabbningsgrejs-emojis. Ender-resinator? Nja. Nah, zombie Electrode. Basic Capacitor. så här ska jag göra sen till... Um, eh, till dräkten. Och sen Double layer och så där Åh, oh, det här! Energetic Alloy! Hur är den? är är... Furnace. Alltså, jag smälter. Okej. Okay. Glow... Oh! Då ska jag in i nedder Lite glowstone. Om jag inte hade det. Nu ska ni få följa med mig upp här Lite glowstone. Jag tror inte jag har något. Swip! Men annars så är det nog inga problem att gå in i nedrans nedder och hitta. Där hade jag inget. En glowstone. <laughs> Okej, okay. en glowstone. Uh, om vi inte hade, ah, sluta. Om jag inte hade lite i kistan här uppe också. Nej! Okej! Okay. Då blir det dags att hitta Glowstone helt enkelt. Nu, nu var det här <laughs> läskiga här igen. Att hålla på i nedder. Oh, jag tycker inte om att vara här. Men, oh. A man's gonna do what a man does. Här är det ingen fara men... Oh, titta! Där! Pututusur! <laughs> Okej, okay, men det är bara pututusur. Öttens potatis. Uh, Ignatiusur! Oh, den har jag letat efter tror jag. Ska vi ta den med den där för säkerhets skull? Uh, den här har jag letat efter för att slägga man ihop två Ingots så har jag för att då får man... Nähä? Uh... Nähä! Uh -huh. uh -huh. uh -huh. Jag fick för att man skulle få en sån här... Uh... En rod. Jag måste ha blaze rods väldigt snart. Det är en stor brist på roddar. men nu har jag faktiskt ganska mycket glowstone. Så nu är jag rätt nöjd. Med det. Hej! Det ramlade någonting ner. Det var roligt för dig. Kul! Good for you! Ja, jag ska tillbaka här så fortsätter vi. Jag kom på en sak. Jag har ju jetpack, som är skitdålig eftersom den är buggad. Men! Jag har ju även en sån här glider, eller man kan göra en glider, så jag gjorde det nyss. Slaktade några kossor och fick eh, sån här läder, och så gjorde jag en glider. Så det här var väldigt smidigt. Eh, jag tror inte jag ska dö om jag till exempel nu... Oh. kraschar in här. Nej. Nej, bra. Eh, behöver en Builder Guides Redstone. Eh, spark är smidig. För då når man alla sidor. Jag, jo, jag, jag glömde bort varför jag skulle... <går> varför jag, jag skulle säga vart jag är på väg. Eh, vart är jag förresten? Här är jag. Jag ska ner till den här byn här, där jag var förut i ett avsnitt. I eh, den här groteska, snuskiga saken här. <går> eh, för att jag vill ha morot. Jag har ju fått eh, grisbesök hemma. Åh, oh, inetta, jag äta? Hinner ah! oh, shit! Så alltså, den föll sig den inte ut! Oh Jesus! Okej, okay, det där får man akta sig för. Det är en sån... Det är en sån laggrej nu då, så att ibland sig inte vingarna ut. Jo jag ska eh, hitta grisar. Gris, eh, grismat! <laughs> Morot! Här var jag ett avsnitt, visst är det coolt? Mycket smidigt! Jetpack och glider, kan jag verkligen rekommendera. Det var bra. Eh, jag har ju inte sett några grisar, så jag, jag fick ju dem av Birken. Eh, men jag har inte vågat slakta dem än. Och varför ska jag slakta dem då? Jo jag behöver deras kött. Till eh, Ancient Warfare, vad det nu hette. Här skulle jag vilja åka ner lite grann. Och hämta dem där. Så jag får lite blasé-grejer. Men jag vågar inte fälla av den här för då kommer jag inte få upp till den. Då kommer jag dö. Och då kommer jag glida ner. Sköp! Okej, okay, bra. Sådär. Nice! Flyger upp igen då. Så, och så ut med gliden. Är den uppe? Ja! Nice! Ska vi bara glida ner här. Hoppas jag inte jag flyger förbi den. Nej, det är den där nere. Ditåt. Vi ska se om jag hittar någon morötar här helt enkelt. F3A. För att ladda om världen. Inte så jätteuppladdat. <laughs> Men Vart är världen! Ja, nu ser jag den där i alla fall. Så nu, nu behöver jag bara glida ner lite här. Finns det något vatten jag kan landa i? Ja, det gör det. Undrar om jag kan. Oh, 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 ja! Oh, yeah! Fan vad jag joular. Jäklar vad jag Så där får man inte göra. Eh, finns det några morötter här? Det är ju den liksom, stora huvudfrågan. Oh, morot? Nej. Potout. Potatoes. Potatoes, potatoes. Morot? Morot? Haouit. Selleri? Vem fan jag ha selleri? Men var har den där? Nu har jag den hemma. Här då, morot! Morot! Nej, Yes! Frågan är bara... Där har vi. Mums! Mums! Hittade morötar. Jag tar hela skiten här. Hehehehe! Så får jag monopolet på morötar. Hehehe! Vart bor jag då? där. Jag måste plocka bort den där Death-grejen. Death-remove. Coolt slott kan jag ha kvar. Köttklink kan jag ta bort, för det har jag redan. Finns det lettuce? Eh, ska se. Finns det lettuce? Selleri. Selleri. Men jag tror jag har lettuce hemma. Osäker på det. Vi fick jag upp den i alla fall. Jag ska se här, en av dem är Potatis! Potatis! Här har vi Här då! Här var det ett annat annorlunda grejer. Eggplant, Peas. Winter squash ginger. Pineapple kiwi. Hittade kiwi? <laughs> White mushroom. Och. Äggplant. Pineapple. Pace! Uh, winter squash. Och. Ginger trots. <laughs> jag var rolig. Här har jag varit inne och rensat va? All the greens! Ja, precis. Uh, ja. Det var det här jag inte ville ha. KOL! Det tar jag. Tack. Ingen mer. Ja, ah, men då sticker jag hem! And oranges. Nej, det finns inga oranges. Har jag rensat den här? Det måste jag gjort. Ja, det har jag. Cold Coke tar vi. Tackar, tackar. Nu sticker jag hem på riktigt. Fram med gliden! Först en börjare. Friskomål av Max Denna video presenteras av Max Nu drar vi! Tillbaka i stugan! Ett stort problem! <laughs> Tror jag. Jag vet inte. Eller kanske jag bara.. Nej det kanske inte är något problem. Just det, Jag hade lagt av med de andra i kistan. Det var inget. Jag ska kolla! Jag hittade morötter i alla fall som ni såg. Så nu ska jag mata mina små grisar här ute. Här får ni! Mina älsklingar! Fick jag båda två nu? Kom igen! Gå ut ur varandra! Där! Har ni pussats nu? Nej, ni har inte pussats än! Nu pussades ni! Kommer det en minigris nu? Ja! Det kom en minigris! Trevligt! Då ska vi lägga lite sånt där i! Och sen tar vi... Uh, där! Så! 26 stycken! Då gör vi en hjälm, och då gör vi en Schmutt, och så gör vi en Schmutt, och så gör vi en Schmutt. Ah, 24, okej. Okay. Uh, <laughs> Just det, Iskall 85 var inne. Uh, I går, efter min inspelning. Eller under inspelningen också var det inne. Uh, när kommer någon att flyger? <laughs> Pirken Borka! Det är så konstigt när man kör hangglider på, på avstånd, då ser man liksom inte att man har hangglider. Det är rätt fult. I alla fall, nu ska jag titta upp lite hur man uppgraderar den här röstningen. Jag vet att det har med ett Anvil att göra. Och jag vet att det har med att göra med levlar och diverse Ender IO grejer. Så... BRB! Okej, okay. här funkar det. För att kunna få in el i dräkten för det första. Så att jag ska få just den här eh, diamanteffekten på den. Alltså så sätter man el på den så får man diamantstyrka helt enkelt. Så måste man göra en Vibrant uh, Crystal. Så att, ja, uh, så här gör man med den. Man ska ha Vibrant Alloy Nugget, som man får av Vibrant Alloy. Uh, och det gör man då i uh, Alloy Smelter. Då måste man ha Ender Pearl och Energetic Alloy. Så smälter man ihop dem. Så jag behöver fem stycken... och sånt här. Måste... <laughs> Ja, vi, vi pratar om iskall här, att kvalificerad gissning på att han är 85a. Ja, en riktig yngling skriver då. Undrar hur det känns att vara så ung. Oh jag undrar undrar. Och så stramar man något oerhört obehagligt i skinnet. Huden. Okej, okay, ja. Precis. Usch, man känner sig nog väldigt tight i ansiktet. Och man... Men! Man slipper raka sig. Nu är alltså han bara ett år yngre än oss ifall han är en 85a. Men vi skämtar lite! Usch! Eh, jo, så jag är på väg här till eh, Birken. Som jag vet har lite förråd här inne. Nu vill inte jag titta så mycket vad han har byggt här för då kanske jag spoilar hans, hans videos. Hur går jag upp? Okej, här! ni, okej. Okay. Eh, här är kistan. Här ligger det en massa sådana. Så jag, jag tänkte... Jag lånar de här av dig, snälla. Jag lånade fem emeralder. Du får burgers. Hur Så ja, han kan få mina burgers där. Så. Jag har ju ändå ganska många stackar kvar här av burgers, och jag kan göra nya hela tiden. Det kan ju han också göra sig. Så! Jo, jag skulle ha fem stycken, det var för att jag skulle, ska se, så nu är jag ute! Wooh! Eh, för att jag har fem föremål som jag vill få i el. Fyra armors och en... ett svärd. En, en svärd. Åh, <laughs> oh, det var skönt. Sjöabort! Men Det var det här man skulle kunna... Nej, det kan man inte nu längre. Jag för att i typ på Maera kunde man glida asmycket på vattnet om man hade den här på sig. Åh! Oh. Nej det var ju för att man hade den där Superspring-modden ja. Det var någon sån här Movement-modd som fanns på den. Så, då måste jag alltså ha Ender Pearls. Och Ender Pearls, det har jag inga. Det är verkligen noll Ender Pearls Deluxe. Så det betyder att jag inte kommer någonstans för den just nu. Skit också! <laughs> kan jag göra... Uh... Det är något annat. Men hallå, jag vill klicka på dig. Så, tack. Man kan göra det i Glowstone, Ender, Dust. Jag måste fortfarande ha Ender Pearls. Ja, det är det enda sättet. Jag måste ha fem Ender Pearls och fem Energetic Alloy. Så jag kan göra dem här under tiden i alla fall. Glowstone och Guld. Uh, glowstone och Guld, Glowstone och Guld. Här har vi guld! En, två, tre, fyra, fem. Och glowstone. En, två, tre, fyra, fem! Det här är ju ett riktigt äventyr i sig, bara kunna få en sån här direkt. Men när jag väl får den. Då tror jag att jag kan göra riktigt coola grejer med den. Jag hade den på Rock. Nej det hade jag inte alls! Jag hade... Jo! I början hade jag den. På förra månpacken vi körde, Resonant Rise. Men... Så bytte jag till... Vad Det var ju sån här med, med, med plants, magic plants någonting, jag kommer inte den heter. I alla fall. så här var det va? Nej. Det var det inte alls det. <laughs> Hur, gör jag? Hur gör jag den där då? Uh... Energetic Alloy, var det inte såhär? Uh, redstone också! Okej! Okay. Klart en Redstone! Vad trodde jag liksom? Oj oh, jäklar. <laughs> uh! Woo! Fem Redstone! En, 2, 3, 4, 5, Fem. Och så sorterar vi. Jag. jag har så mycket skit här, jag skulle vilja lägga in allting i burrelserna som jag har gjort. Oh. Gott med burgare. Jag kan visa burrelsarna. Efter att jag har lagt in det där! Så. Ja! Så. <laughs> här nere, har jag burrels. Inget jag kan lägga in här då. Kod, kan jag lägga in här. Typ där ska kålet vara, och så låser vi den, plupp! Så ska jag ha då lite Så här tänkte jag, lite järn och skit Kan jag låsa den här fast den inte... Det kunde jag! Hopp! men det, det betyder alltså att jag kommer ju inte så mycket längre med det här förrän jag har fixat ender pearls Och det blir ju ett jävla helvete för att jag, jag tycker det är svårt att få tag på dem annars också Ja... Det här var ju kast. men... Jag, jag ska pausa lite här så ska jag se vad jag kan göra åt det hela. Oh shit vilket klipp jag gjorde där! Och kolla vad jag har hittat! Jag flög runt lite och sen mördade jag kossor, Och hittade en kista sån sånna där Soundcraft eh, grejsimojs där det spånar sån här gzz, såna här gubbar. Och då hittade jag eh, Pearls och eh, ingått och skit. Så att nu har jag liksom fyra stycken, Nu har jag hela rostningen. Hoppas det går! Vad heter den? Vibrant. Vibrant kristall. Och så ska jag göra Nugget. Och då var det... Alltså klicka! Ditt fula aber. R. Okej, oh. okay, provar igen då. Vibrant, aloy. Uh. Så stekt. Är det lag eller? Nej. <laughs> Men vad fan. Okej, okay, vi provar i alla fall. Det jag skulle göra var att lägga in en sån där um, orangea ihop med en enderperl. Visst var det så? Och så det jag få... Uh, vibrant Aloy. Och för att göra en kristall så är det en emerald och sen såna där nuggets. Men vad är det här?! Okej, okay, kanske Vibrant Aloy. Åh, oh, så. Oh, jag sitter och för frenetiskt. Och så är det inte det. Ja, just det. <laughs> Energetic Aloy och en sån. Uh, då blir det en Aloy. Ja, oh, vi, vi börjar med det. Här. Trycker in alla vi har här. Uh, så, och sen dem. Ska vi se, nu börjar det. Då går jag upp och rensar av lite grejer samtidigt. Jag vet inte om jag ska behålla de här Seedsen som jag hittade. Kan se. Fröna. Eh, gurka. Och lök. Nej. Och selleri. Selleri hittar jag ju ändå i byn förut. Det kan ju.. Kan ju fylla på min samling där snart. Eh, så. Jag att hitta hittade en också. sadel. Nej, jag lägger det här uppe. Name tag. För då hade väl ingen här, nej. nej? Ska vi upp och på min lilla pengasamling här. Det här tycker jag är jättekul, man kan sätta det pengar eh, i marken här. Eh, nej, var det inte såna pengar? Jo, här. Varför kan jag inte sätta ut fler? Ah, så är det! Man sätter det i samma hög. Så. Det är samma med kol förresten. Det är lite kul. Kul, kul. Säger jag så för. Det är lite kul. Man kan ta alla kolbitar och så kan man bara plupp! Uh, plupp plupp så! Så blir det kolstackar, ascoolt! Men jag tycker om att ha dem i burls. Nu ska vi se hur det går här borta! Om vi får ordning på hotellet. Jag behöver ju säkert flera sådana här ingotts sen i alla fall. Uh, smälter vi den sista nu? Just det, jag hade en över senja, det. Ge mig det sista! Malas det i Det är nice! Det kan jag ju skapa i och för sig. Väldigt enkelt. Sådär! Eh, då var det ett kristall och då får man det av nuggets så man får en sån här. Så att jag har sönder en sån där då. Då kan jag göra en sån här. Just det. Vi gör sådär då. Nej, tar alla. Så! Och då ska jag ha emeralder. Hoppas jag har XP som täcker det här Kan det vara 5 XP per sån här grej kanske? Äh, Vart jag nu där? Ja, då är det? Det la jag här inne i huset! Här la jag det Plöpp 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 glömde äh, Jag glömde ju emeralden. <laughs> Så jävla klantig! Sådär! En, två, tre, fyra. alla byxor är då dyra. Och sen gör vi då... Emerald, runt de här. Oh, I brant kristall. fyra stycken. Tack för det här tillverket. Så. Och nu får jag då el. I mina braxer. Empowered! Fan vad nice! Då kan vi se då, Anvil upgrades. Empowered 2, då behöver jag en Basic Capacitor. Plus 10 levlar. Uh, vad kostar det här då? Ja ah, det var 10. Ah då har jag bara råd med tre grejer. Då är det nog det viktigaste... Jag vill inte säga ha hjälmen. För att då Night Vision. Sound Locator. solar 1. Då får jag el genom solen via hjälmen. Det är ju skitbra. Foto-volta-Excel. Uh, foto volta cell. Den var inte så dyr. Silikon. Electrical Steel. Ja, men silikon, Okej, okay. pulverisera sand. Men ja, så sån här skulle jag faktiskt kunna göra, för jag har ju sån här glas. Mm. Äh, bara... Electrical steel tror jag till och med jag har hittat. Ja, men silikon ja. ja den där tar jag i alla fall. Sen, de där vill jag ha. Ska vi se vad vi får på dem då. Uh, basic Kefester, Empower. som vi Jump och Flippers. Uh, en Piston, <laughs> det var det <väldigt> kul. <laughs> då hoppar man ju ashögt. Uh, det jag skulle vilja ha, det är ju så att... Uh, det står ju där det och med. 50% damage absorbed by power. 100 RF för den där alltså. Då tar vi sen då? Bröstplåten. Glider... Ja ah, just det, jag kan se när jag stoppar in här. Kan se vad jag får. Ja, uh, det är bara glider. Vad får jag i den andra då? I braxerna. Det är snabbspring tror jag. Speed! Den vill vi ha. Sådär! Eh, och de var inte uppladdade, nej. Undrar om jag kan stoppa in de här i batteriet om, jag, eller om jag behöver... En, nej, det fanns ingen slott där. Då behöver jag någonting som laddar de här. Finns det i Ender IO, Sterling, combustion... Creative, ja... Oh, capacitor Bank, kan det vara. Det står ingenting om man kan ladda grejer i dem. Men jag har för mig att det är en sån. Power Monitor... Farming Station! Coolt! Plants and harvest crops requires power and appropriate tools. Det kanske jag tittar på förut. Uh, looting fortune and tools applied when harvesting. Upgrade with capacitors to increase range. För då skulle jag kunna ha den här inne. Helt sonika. Så får den stå och, och harvesta. Undrar om den planterar också, eller från den en annan? Den måste du plantera åt mig. Plants and harvest crops ja, precis. Så har vi en wireless charger. Wireless, Det är nice. Finns det någon vanlig... Charger? Wireless magnetic Charger Chargers magnetic flags säger mig ingenting. <laughs> Immersive integration. Alltså mycket moddar! Under I.O. Ja, det får nog bli en sån där. Capacitor Bank. Det uh, är basic Capacitor, det är koppar. Jag skulle kunna göra en Titta det är ju pengar, det kan jag kan använda dem. Det är ju skitbra. Uh, colored block of redstone, men det borde funka med en vanlig redstone också. Så då ska jag göra en redstone block, fyra koppar och massa redstone. Vi testar. Så ser vi vad den säger. Men eh, jag ska göra det här lite off-cam, så jag återkommer. Titta! Vad vacker! Basic Capacitor Bank. Nu ska vi se. Det här är otroligt spännande. El-Bosse, elbosse. Nu börjar jag komma igång med elbussen. Och nu ska vi sätta den ovanpå... Typ ovanpå den där. Får den el nu? Nu får den inte el. Configure IO. Här måste jag få el. Input. Titta! Vackert. Och då kan jag kanske stoppa in... Där eller? Ja. Så fort den får el, då får jag också el till de här grejerna. Där laddas den upp ja. Så den tar en i taget helt enkelt. 100 R för den där. Diamond level protection when powered. Så det nästa jag vill göra på de här det är ju till exempel på Night Vision. det är ju vara jäkligt nice. Och Solar 1 Sound Locator tror jag inte jag behöver. Revealing är ju till Thauncraft. Så det är ju ja, och level upp det med power. det är väl det. På den här ska jag ha Jump. Och på den här ska jag ha Speed. Så då kommer jag springa asfort. Nu laddar den upp nästa. Titta vad smidigt, nu har jag den här. Jag ska byta ut den och se hur det funkar. Åh fina va! Titta vad vacker det är! väl <laughs> som en gammal viking typ. Ja, det är coolt. Jag får... Eh, jag får stoppa här. Men det har varit jättekul att ni har varit med och tittat på det här. Hoppas att ni följer min serie med det här episka... Det episka modpacket, det är skitkul. Jag sitter nästan varje kväll och kör det här, det är, jag, jag har riktigt jävla roligt när jag kör det. <laughs> det är kul att komma på sånt här lite själv också, sitta och googla och komma på lösningar och så. Det här är ju en ful lösning, så här ska det ju inte se ut. Det ska inte vara med så sladdar överallt. Men jag tyckte jag gjorde det relativt kompakt i alla fall. Så ni får jätte, gärna tumma upp den här videon och lämna en liten kommentar där nere också. I kommentarsfältet så kommer vi höras en helt annan dag. Så, puss och kram på er! natt God Jul! då!